Men ska vi säga typ hej, Kristoffer och Anton från Animasola. Ja. Hej, det här är Kristoffer. Och Hagen. Från Animasola. Vi har precis spelat in vår debutplatta som ser ut så här. Och ni bör kolla upp den. Och varför inte gå in och beställa ett ex hos Hasse på Ginse? Vi har en hel kasse. En annan små skiva, det är Hasse på Ginse.